Kära far, du är förlåten. Jag förlåter dig för att du inte har lärt mig hur man kastar en boll. Jag förlåter dig för att du inte har lärt mig hur man lyfter en skivstång. Hur skulle jag försvara mig mot de äldre? Eller hjälpa mig med mina läxor? Jag förlåter dig för när du slog mig när jag var för ung för att förstå. Jag förlåter dig när du lämnade mig och mamma med ingenting. Och att du inte lärde känna mig innan du gick bort. Jag hoppas att du är i fred. Och framförallt, jag har förlåtit dig för smärtan du har lämnat kvar hos mig. Om ett liv efter detta existerar, jag vill att vi ska försöka igen. Så att jag kan göra dig stolt genom att visa hur bra jag har gjort utan en pappa. Tills dess lovar jag att släppa allt hat och bitterhet med att aldrig upprepa dina misstag. Trots allt, det finns betydligt större kort på bordet. Sincerely, your biological son and the abandoned majority. And you'll know.